Hej på er, mina hundvänner. Den här gången har jag tagit hjälp av Lilian Westerlund här med sin tax Puma. Lilian är en duktig instruktör och erfaren hundägare. Jag har tagit hjälp av henne för hon ska få besvara frågan om man behöver borsta tänderna på sina hundar. Berätta nu, hur kom det sig att du började att borsta tänderna på hundarna? Ja, men från början när jag hade hundar, hade jag stora hundar. Och då såg jag ju att det var ju mycket tandsten. Speciellt på de här stora tänderna, alltså hörntänderna. Att, ja, man ser ju ofta det på dem. Och det var ju onödigt tycker jag, så där ska inte tänder se ut. Och jag vet, någon fick också på utställning, fick ju kritik på att tandsten måste du ta bort. Och jag såg också en hund som hade väldigt mycket tandsten på de här tänderna och så det hade blivit lite röta. Och även då på tandköttet och även in i läppen. Och det där fick de inte bort, oavsett hur de medicinerade. Så den stackaren fick ju leva med det där hela sitt liv och hade ju ont, det förstår man ju. Öppna sår i mun jämt, det är inte kul. Nej. Så därför så börjar jag först och främst bara att skrapa tandsten på mina hundar. Och då var jag till tandläkaren och så frågade jag, men har inte ni en sån här krok, gammal en som jag kan få? För jag försökte ju med fingrarna och sådär, men det satt ju så hårt. Så då fick jag det. Och det ska ju också sägas att när jag pysslar ju hemskt mycket med hundarna. Jag är mycket i deras munnar och gräver och i öronen och i ögonen och över hela kroppen. Så att de är ju van att jag hanterar dem in i munnen hur mycket som helst. Så att det börjar med att ta bort tandsten. Sen då tänkte jag, men alltså, hur ska jag undvika att få tandsten? Ja, då är det ju, jag tror jag börjar med en sån här handske. Tog på så. Och så börjar jag så här gnugga så man får bort placket. Jag gjorde det inte varje dag men kanske en gång i veckan. Och det gav ju resultat. Det vart inte lika fort tandsten. Dock så blev det lite grann. Speciellt då på innertänderna. Så att tänkte jag, då måste jag ju vara oftare med det här. Okej. Okay. Då tog jag det oftare och det vart ju resultat. Sen så må jag säga, jag har ju haft några olika hundar och en del har ju mer benägenhet att få tandsten mot för andra. Och då började jag fundera, ja, men vad beror det på då? Mm. Den som fick mycket tandsten var mer ofta lite ont i magen och kunde kräka skalla och sådär. Mm. Det är nog surhetsgraden i magen och i munnen som gör att de får tandsten. Den andra hunden, den var hur frisk som helst. Så den fick nästan aldrig tandsten. Så att där är skillnaden. Lite som oss människor. Ja. Att vi har bättre eller sämre tänder en del av oss. Utan att förtjäna en del. Jo, jajamän. Sen så har jag ju också märkt att på mindre hundar är det ju lite besvärligare. Så där är det väl kanske extra noga att titta i hund, hantera dem i mun och borsta tänderna. Jag köpte då en sån här tandborste och så köpte jag lite sånt här tandkräm, hundtandkräm, den billigaste jag hittade och jag hällde på pyttelite bara. Och så började jag borsta då. Puma här, hon är 3,5 år, så hon har ju borstat tänderna hela sitt liv, hon vet vad det här är och hon tycker ju om tandkrämen. Sen så började jag med så här, borsta det här. För att komma in så lyfter jag på här och så håller jag igen munnen för att hon inte ska gapa. Så tar vi nästa sida. Så går vi hit in, håller igen munnen så att hon inte ska gapa. Sen tar jag också nästa sida igen. Och så får vi gapa så vi får de här inre tänderna. Sådär, så vad duktig du är gumman. Och så tar vi här inne. Så, vad duktig. Så, men vad duktig du var, lillgumma. Vad du var bra. Vilken tjej jag har. Så gör jag varje morgon. När jag borstar tänderna själv. Och jag borstar klart. Då kan det hända att de står bredvid mig. Och jag går. Så att. Och gör de inte det. Då går jag till där de ligger. Eller vad de nu sysslar med.
Och så går jag, nu ska vi borsta tänderna. Börjar de slicka sig runt munnen. Så är det bara borsta. Så det är inga problem. Och det här tar kanske 2 minuter extra att borsta tänderna. Och tänk då till, gör man inte det. Och då får man massa tandsten. Du måste gå till veterinären. Och det kostar pengar. Massor. För försäkringen gäller ju inte här. Så att borsta tänderna på era hundar.